3. Ska vi beräkna x och y igen? Ska vi 3a? Jo då. Okej. Om den här är 50, den här är 50. De öppnar i samma, de delar samma cirkelbåge. Det betyder den här är dubbelt så mycket. Så det här är 100 grader. Så att den där är lika långa. Bägge två är radien. Så har vi, det vill säga den är likben. Då har vi också x där. Så har vi x, addera med 100 grader. Är lika med 180 grader. Vi har 2x. Adderar vi med 100 grader. Är lika med 180 grader. Subtraherar vi med 100, båda led. Så har vi 2x är lika med 80 grader. Dividerar vi båda led med 2, så har vi x är lika med 40 grader. Så den här är 40. Den här är 40. Men, om ni ser den här då, ni ser. Den här, hela den här är 180. Men den här är 110 grader. Och det här vet vi inte. Den vet vi inte än. Och den här är 40. Det vill säga 110. Addera med 40. Addera med, ja, jag kan väl göra så. Är lika med 180. Det är rak vinkel. Så att 150 grader adderar med den här nu då som det inte vet, det vet vi inte än. Lika med 180 grader. Subtraherar vi med 150. Subtraherar vi med 150. Så har vi den. Är lika med 30 grader. Så det betyder den här, hela den här är 30 grader. Så att om vi tittar på den här nu då, hela den här som är fyrkantig, det vill säga y adderar med 60, vad blir det? Nej, 70 grader är lika med 180 grader. Därför att det finns en sats som säger att man motstående vinklar på en fyrkantig som är inskriven i en cirkel. Fyrkantig som är inskriven i en cirkel motstående vinklar är 180. Det vill säga om vi subtraherar båda led med 70 så har vi y är lika med 110 grader. Så den här är lika med den där. Ja, nu har vi b. 3b. Jag ska ta en annan penna så att ni. Oj, vad händer? Okej. Okay. Lite konstigt med min 3b just nu. Så har vi, den här är rak, så det måste vara 180. Och det måste vara den här också 180. Och den här är 2x som är lika med 180 grader. Så de har samma cirkelbåge. Då x måste vara 90 grader. Så x är lika med 90 grader. Förklaringen till det, vi har en diameter. Och det finns följdsats som säger att om vi har en diameter så alla randvinklar är 90 grader. Och y nu då, så y plus x plus 55
är lika med 180 grader. 55 grader. Så har vi y, är där med 90 grader, är där med 55 grader, är lika med 180 grader. Så har vi y, är där med 145 grader, är lika med, vi ska sätta bort den. Okej. 180 grader. Subtraherar vi båda led med 145 grader. 145 grader. Så har vi, den här är 0. Så har vi y är lika med 100, vad blir det? 20, 35 grader. Så y är 35 grader.